folk efter dig. Banan är 5-6 gånger här och så försök ha så att du skiter vilken fart du har egentligen, men försök ha jämn fart och så bromsar du in lite före man vänder och försök ha lite mer också, lite kvickare vändning. Jajamän, ja, ja, det tog ut den väldigt så. Ja, precis, så att de vill gärna att den ser lite, att de brukar uttrycka sig att man ska. Är det 50 på, är det likadant som på Trafikverket? Ja, precis. Är det 50 då? Ja, 50 på vägen upp och ska man ju bromsa in innan vändningen givetvis. Och sen ut. Och så lite smidig vändning. Och så upp i fart igen och så ska man ju avsluta med en bromsning. Men skit i det med 50 och bromsningen bara, utan kör. Ja. Kör kanske 35-40. Håll jämn hastighet. Goda, vida svängar. Bromsa in före vändningen. Få lite smidighet i den. Och så tillbaka upp ungefär 50. Så åker du bort där och så gör du om det igen, om igen då. Ja. Så man får lite flyt på det. Ja, men. Men de
Ska jag vända innanför konarna eller utanför? Innanför. Innanför de där. Du ska runt den sista. Ja. Det är den sträckade rutan där. Ja. Du ska ju innanför de två som står där, men du ska runt den. Ja, jag ska runt den. Men använd hela rutan så att du inte är för små. Okej, okay, nu ser jag fyrkanten där. Okej, okay, så innanför den fyrkanten får jag vända? Jajamän. Okej. Okay.